2106 för matte 2b och matte 2 vux. och sen matte 2a, 2, 2, 1, uppgifter, uppgiften då. Rektangeln och kvadraten har samma area så se till att de har samma area. Bestäm sidans längd, bestäm arean. Okej. Okay? Okej, okay. så det betyder arean på den här på kvadraten är arean på den här är lika med x upphöjt till 2. igen på den här är samma sak som x-2 minus 2. x plus 4. Då så. så. Vi måste först räkna på den här innan, innan vi kan gå vidare. De skulle vara lika så vi kan bara sätta in dem i en ekvation okay. sen. Vi börjar med den här då. därför det är krångligare. x där kan vi multiplicera in. Så har vi. x gånger x är x upphöjt till 2 x gånger 4 är positiv 4x, därför att båda är positiva och sen skulle jag titta på negativ 2x skulle jag multiplicera med x av 4 också så har vi negativ 2x och sen minus 8 så har vi x upphöjt till 2 plus 2x, alltså skillnaden mellan de två Xs, x <laughs> X är xen kanske heter det. 2 X, summan av dem och sen minus 8 där. Och Det är jag för rektangel. Och de ska vara lika, så skriver jag här nu då. X upphöjt till 2 plus 2 X minus 8 är lika med X upphöjt till 2. Den här är för rektangel och den här för kvadraten. Okej. Okay. Så vi fortsätter. Minus x där, minus x där, upphöjt till 2, minus x, upphöj till 2. Då får vi 0 där och 0 där. Så har jag, ja, oh, jag kan väl fortsätta direkt där. Jag vill inte ha minus 8 där, så plus 8, så plus 8. Om man förenklar den så har jag Skriver härrekomm ihop här så att ni ser. Där nere finns i reklam så kan ni inte. Okej, okay, så har vi 2x. Den här blir 0. Eller lika med 8. Så har vi dividerat med 2. Så x måste vara 4. Så sidan här är 4. Så. Och sedan här är fyra. Så arean måste vara, arean på den här nu är fyra upphöjt till 2. Och då får vi sexton. Här, arean för den här arean är lika med sexton kvadratmeter. Därför det var meter där. Mm. Och den andra, rektangel. Den här nu då, rektangel här. Jag kan kanske ändra en annan. Så att ni ser. Arjan är samma sak som arjan är lika med. Här är den. X upphöjt till 2 plus 2x minus 8. Så har vi 4 upphöjt till 2 plus 2 multiplicerar med 4 minus 8. Så ser ni att den här är 8 och sen ni har minus 8 där, De blir 0. Så har vi bara 16. Oh, som sagt, de ska vara lika. Kvadratmeter. De ska vara lika. Så Det, det är den som vi fick.